Ja, en 2 minuter. Då får man ju inte ha så lång inledning kanske. Jag tänkte, som på 2 minuter så tänkte jag ta och berätta om det här med pedagogisk grepp då. Så tänkte jag, så har jag infört, ska man väl säga. Jag har en idé om det här. Vi vill ju alla så att säga tuta i våra barn och ungdomar så mycket kunskap som möjligt, att de får med sig från skolan. Och då har jag, under de åren som jag jobbat, så har jag tänkt på det här med att när man har prov och genomgång av prov och såna här saker, då tycker jag att, i alla fall på gymnasiet, jag jobbar på gymnasiet, Jörgen Melander heter jag, så har de fokus på ett helt annat sätt kanske än vad det kan bli i klassrumssituationen. Och då var det från förra året, så var det en kollega till mig, så han berättade att han började göra omprov direkt efter han hade haft ett prov, mer eller mindre, med eleverna. Och det där snappade jag upp, och då införde jag någonting. Jag vet inte om någon annan har infört det i och för sig, men jag provade en sak, och jag provade det seriöst. Och det är att om man ska ta upp till det här som jag använder här nu, det är ju då, det kanske jag hinner prata om mer nästa gång. Nu är det 2 minuter, men jag tänkte ska ta upp någonting här på en klass. Och så tar vi upp en planering här. Ska vi se om vi kan få någon liten grann. Och då är det så att det man tittar där då i den här planeringen, det som är intressant här, det är att när man har gått igenom ett avsnitt, så har jag då ett prov, och sen har jag en genomgång, och sen har jag någonting som jag kallar för revanschprov. Och revanschprov innebär ju att alla kan skriva det. För jag går igenom med eleverna och säger till dem att alla har ju sin utmaning, så att säga, på sin nivå. Nu har jag tappat bort råttan, men jag har 2 minuter. Okej. Kör lite till det. Men, och det första, när jag införde det här förra året med 2 stycken 1:or, och det kändes som att det blev faktiskt ganska bra resultat. Responsen från eleverna verkade positiva. Så i år så har jag kört i full skala med samtliga klasser. Eleverna hittills har ju då tyckt det här verkar vara en bra idé när jag presenterade det här då för dem första veckan. Jag fick en och samma fråga från 2 olika klasser vad gäller det här med revanschprov. Är det någon som kan gissa vad det var för fråga? Vad händer om jag får sämre andra gången? Ja, och då är det det bästa resultatet som gäller. Det är så att säga en idé med det här med revanschprov. Men de frågade naturligtvis, är revanschprovet likadant som det andra provet? Nej, det är det naturligtvis inte. Utan där är ju då, där har ju jag då jobbet att göra ett likvärdigt prov så att det täcker samma område, men är naturligtvis annorlunda då. Ja. Frågor. Applåder. Märker man stor skillnad? Vi är mycket bättre på andra, eller? Ja, jag har haft ett exempel. Det var i förra året, så var det en flicka som skrev F på i avsnittet procent. Och sen så gick hon hem och så pluggade hon faktiskt procent under den här veckan. Och så skrev hon ett B.